flera skolor i Sverige drogtestar sina elever. Och vi bestämde oss för att fråga de två främsta politikerna som arbetar med frågor som rör övervakning och integritet om vi får drogtesta dem. På socialdemokraten Thomas Bodströms kontor berättar sköterskan om vad man kan se i Thomas Bodströms test. Amfetamin, hasch, opiater och benzodiazepiner. Ja. Och det är en sticka bara som man läser av. Ja. Och så visar du till innan... Men du, jag känner, jag struntar i. Okej. Okay. Ja, jag känner, jag är så jäkla, jag vet inte. Jag bara känner det. Varför då? Jag bara känner, ja, nej men jag känner det bara för... Det är ju allt. Ja. Men du, vill du inte ställa upp på? Nej, jag känner inte för det nu. Varför då? Därför att jag kände att det blev lite för personligt här och jag är genomsvettig i skjorta och allting. Jag känner inte för det.